Ja, Rune, du är nyss hemkommen efter en händelserik helg. Vad är det som har hänt egentligen? Ja, vi har varit uppe i Nyköping och spelat det som kallas för Final Four med både vårt J18 och vårt J20-lag. Vilket innebär att det är de fyra bästa lagen i respektive serie som har avancerat sig dit. Så att det var det semifinal och final där J18 spelade torsdag fredag och J20 spelade lördag söndag. Ja, vi kan börja med att prata om J18 där. De förlorade ju semifinalen mot Djurgården, men de var ju snubblande nära en final. Ja, precis så är det. En fantastisk genomförd helg av killarna. De hade Djurgården i semin där, och där vi har dem på gaffeln till 4,5 minuter kvar när de kvitterar i ett powerplay, och sen är vi ganska så mycket bättre tycker jag i overtime, men sen förlorar vi på straffar oturligt på slutet, så att det är snubblande nära att gå till final. Så det var lite synd. Sen bronsmatch efter det mot HV71 och vinner den och lyckas ta bronset. Hur starkt var det, skulle du säga? Jag tycker det är mycket, mycket starkt av killarna. Det är två lag som känner varandra väldigt bra, och det blir en tight match. Men där vi visar ett enormt tålamod och vi stänger ner HV och vinner med 2-1, och lika ledsna som killarna var på torsdagen, lika glada var de på fredagen, och de är väldigt värda den bronsmedaljen. Väldigt roligt. Om vi går över till J20, de hade också Djurgården i semifinalen. Hade det lite tyngre där? Ja, man gör en fantastiskt bra första period. Vi möter ett fantastiskt bra lag med jättemycket spets, och det är det bästa vi har att plocka fram här i Sverige, så att det är ju, det ska vara så på den nivån. Sen orkar vi inte riktigt, utan de får en tidig kvittering i andra perioden, och sen är de lite bättre helt enkelt, och sen rinner siffrorna iväg lite, men det är på grund av att vi vill gå för det, så vi plockar ut målvakten, och Djurgården vinner rättvist, så är det. Så att det är inte så mycket att säga om, men det är en bra erfarenhet för killarna och en i stunder en väldigt bra insats, men vi orkar inte riktigt. Ja, men en bra erfarenhet som du är inne på, ett väldigt bra Djurgården, hade ju med spelare med NHL-erfarenhet till och med. Hur kan de ta med sig den erfarenheten och av att möta sådana bra spelare, skulle du säga? Ja, men det finns väl mycket där såklart. Man märker att vi är där och vi slåss med de bästa, och som du säger så har vi William Eklund som har varit och spelat NHL-matcher, så att det finns en nivå till, men steget är inte jättelångt, så det är bara för killarna att jobba vidare, för att det finns så mycket kvalitet i de här killarna, så att jag tror att det kan vara kul att få se att vi är där och fightas med dem. Och därefter väntade ju bronsmatch mot Örebro igår på söndagen. Hade det tungt där också? Vad var det som inte räckte hela vägen? Jag tror att det är rätt mycket tomt i tanken på söndagen. Vi försöker, vi vet att Örebro är ett väldigt bra lag. Vi håller dem väldigt högt i Sverige på J20. Så att vi vet att vi möter ett väldigt, väldigt starkt lag. De är ett homogent och stabilt spelare. En solid hockey som ger oss inte så många chanser. Men jag tror att det är lite energin som börjar ta slut där på söndagen tyvärr. Hur som helst så är det ju två lag med i Final Four, semifinal, final, både på J18 och J20. Vad säger det om Rögles juniorverksamhet just nu? Ja, men vi måste se över hela säsongen, och att vi har haft en progression i allting vi gör. Och jag måste ge en jättestor eloge till spelare och tränare och alla runt laget som faktiskt har jobbat med tålamod under hela säsongen och gjort att vi har tagit oss till den positionen som vi är. Såklart att resultatmässigt hade vi säkert velat komma hem med någonting mer, men vi får en bronsmedalj och vi vet att vi är med och slåss med de bästa lagen i Sverige, och att det arbete som vi gör här dagligen belönas. Jag ser vad killarna och tränarna gör varje dag, så att det är det som är att vi har tagit oss dit, och det är bara att fortsätta. Ja, och nu stänger vi ju den här säsongen. Hur skulle du vilja summera den allmänt över från i höstas till nu? Ja, men som jag sa så har det varit jättemycket hårt jobb. Att vi fått spela en säsong där killarna faktiskt fått vara med och tävla är ju jätteroligt. Nu behöver alla lite ledigt, tror jag. Sen vet jag att planerna ligger redan för hur vi startar upp nästa säsong. Så att det är bara in och fortsätta det vi har avslutat och hoppas på mer för nästa säsong.
Tack så mycket. Tack.